Ba, ba, ba. B, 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 b. B, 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 b. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. La, la, la. La, la, la. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Ta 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 da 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 di do di do di do di do. Och så ska vi känna på r:et, på tungspets r:et först, och vi sväller och vi går ner med i ljudstyrka. Men vi har två R i svenskan. Vi har även tungrots R som man använder i södra delen utav Sverige. Och det ska vi ta och träna på nu. Bra. S:et är viktigt, att vi har tungspetsen innanför tänderna, tydligt och skarpt. Pst, pst, pst. Pst, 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 pst. Sa, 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 sa. Sa, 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 sa. Tra, tre, tri, trå, tro. Tra, tre, tri, trå, tro. Tru, tri, trö. Tru, tri, trö. Ka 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 ga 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 kakla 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 kakla. Ja, där gäller det att dra ner tyngden ner i kroppen och kunna slappna av i käken.